Tack så mycket. Underbart. Och vad härligt att se alla här idag. Och vad roligt att få vara här också och spela. Jätteroligt. Jag hade inte så lång resa idag. Inte så långt, så jag bor ju uppe i Marstrand, uppe lite ovanför Göteborg. Men igår så var jag nere på härliga Båstad och spelade på Centerkorten där nere med Diggiloo. Ja, det var en riktig höjdarkväll igår hade vi faktiskt där. Det var suveränt, riktigt, riktigt roligt. Och vi har haft en helt underbar sommar med det. Men som sagt, jag kommer ju från Göteborg, så kanske jag ska dra en liten, liten historia. Vad säger ni om det? En liten vits, va? Ja, ja, det får jag göra. Ja, det var frugan i alla fall. Det var ju ett sånt där villaområde. Så kommer grannen ringer på där och frugan öppnar. Det är en grannmannen då alltså. Ja. Och frugan öppnar i alla fall dörren. Så det var hört. Ja. Se om jag får ihop den idag här. Och så säger han det att ja, jag tycker ju du är så otroligt vacker. Och hon öppnade faktiskt i badhandduk bara så här. Så om du släpper badhandduken så lovar jag, då ska jag betala 10 000 kronor till dig. Nej, men vad säger du, sa hon. Ja, hon kunde ju inte motstå det, så att hon gjorde det i alla fall. Och han, ja, du var du vacker. Ja, och så fick hon 10 000 kronor i alla fall. Och så när hon hade stängt dörren och gick in till sin man, så sa hon, ja, grannen var här. Ja, sa han då. Det var väl inte med grannen som kom tillbaka och betalade tillbaka sin skuld på 10 000 kronor. Jojomensan. Jag kan dra en liten kortis till. Det var tre gubbar som satt och pratade. Så sa den ene till de andra två att jag tror att min fru är lite otrogen mot mig. Men snickare. Jaså, en snickare. Hur kan du tro det då? Jo, för när jag vaknade morse så låg det en hammare under sängen. Jaha, ja, ja. Ja, då sa den andra att ja, nu när du har sagt det så får jag väl säga att jag tror att min fru också är otrogen mot mig. Med en rörläggare. Jaså, hur kan du tro det då? Jo, för när jag vaknade morse så låg det en rörtång under sängen. Ja, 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 ja. Ja, sa den tredje att nu när ni har erkänt så får väl jag också göra det att jag tror att min fru också är otrogen mot mig, tyvärr. Ja, det låter helt förfärligt, men jag tror att det är med en häst. En häst? Hur kan du tro det, sa de andra två. Jo, för när jag vaknade i morse så låg det en kusk under sängen. Ja, så kan det gå när inte haspen är på. Ja, nu ska vi fortsätta att spela en... Jag ska sjunga lite grann faktiskt. Och det är en ny skiva som jag har givit ut precis. Och där har jag skrivit ett stycke som heter Cykelsommar, som vi ska be att få framföra nu. Jag cyklar fram på vägen. Jag känner sommar i mitt hår. En fågel på en gren kvittrar glatt i dur. Allting känns så bra, var jag är glad. Ja, nu kan jag se mitt utsiktsmål. Ett mörkblått hav som väntar på min kropp. Jag tar mig ett dopp och vattnet är så varmt. Bra.
Sen tar vi fram vår korg och vilar oss en stund. Njuter så, spretar med våra tår. Och plötsligt får vi syn på en fågel i det blå som sjunger glatt och säger: här är jag. Ja, nu kan vi se vårt ljusets mål. Ett mörkblått hav där våra kroppar möts. Tager oss ett dopp och vattnet är så varmt. Allting känns så bra, ja jag är glad. Vi tager oss ett dopp och vattnet är så varmt. Allting känns så bra, ja vi har det bra. Jättemycket. Jag kommer tillbaka om en liten stund. Och jag hoppas ni får en härlig kväll här ikväll. Och det får vi. Vädret är med oss som tur är också. Jättekul. Ses om en liten stund. Puss och kram. Eller ska jag spela en trullull till kanske? Ja.